du vill ha någon som du kan tala med, som mig, det kan du räkna med. Även om jag vet att du verkar vara en länge sen, som mig, det kan du räkna med. Om du vill ha någon som ringer till dig, så kan jag nog ringa till dig. Om vi kan bara tala lite grann om allt som hänt, om alla dagar man känner, om allt som du tänker, som bästa vänner. När som helst, när som helst, när som helst. Bästa vänner.